är småfilm med Raymond. Tack, tack. Tack, tack för den. Och underhållningen. Och tack för Sörensens direktpass också i mitten som öppnar upp, som skapar lite yta. Och så fort han får just yta, Raymond, då kan man göra såna här saker. Och det är det snyggaste målet vi har sett i den här turneringen. Stor tumme, han bugade den direkt efter det. Så jag... vi får se det på den här. Kolla här.